Hallå där. Ja, det var väl inte ofta vi hade engelska bilar i Trafikmagasinet, men nu är det dags. Året är 1986 och engelsmännen hade en hel del nytt att visa upp. Nu kör vi. Efter år av kriser så har engelska bilfabriker kommit på fötterna igen och man bygger bilar som också skulle passa bra här i Sverige. Och den moderna bilbyggartekniken, den har Austin Rover lärt sig i Japan. Det här är en kvartett engelska bilar som för svenska ögon sannligen är ganska ovanlig. Samtliga ingår i det nuvarande Austin och MG-programmet. Men det finns fler än de här fyra som kan vara värda att titta på, nämligen de här två. Till vänster så handlar det om Rovers 200-serien, som man väl kan säga är en mellanklassbil. Och till höger hittar vi lyxbilen Rover 3500. Den blev förresten årets bil 1978. Det här är bilar som mycket väl skulle kunna mäta sig med andra Europabilar och Japan-konkurrenter. Men vi börjar väl med gamla hundkorgen som faktiskt fortfarande tillverkas efter mer än 25 år. Den säljs ännu så länge ganska hyggligt och finns också i en modern version kallad för Metro. Och den nya hundkorgen Metro, den finns i många varianter, bland annat den här, den vassaste, MG Metro Turbo. Den bygger i stort sett på samma teknik som originalkorgen men har fått en betydligt modernare och framförallt rymligare kaross. Köregenskaperna är lika suveräna som gamla hundkorgen. Och den ligger nära nog som klistrad vid vägen. Nya metron har breda dörrar och det gör det lätt att komma in i bilen. Den inre bredden är också bättre än i gamla kojan och därmed slipper man axelkontakt med passagerare. Instrumentbrädan är betydligt modernare med stora stötupptagande sjok och det är ju bra ur säkerhetssynpunkt. Den här MG-versionen av Metro är mer påkostad än de billigare, bland annat med läderratt och den har en mer omfattande instrumentering. Till skillnad från gamla hundkojan så har Metro en riktig lastlucka bak till. Och den går ända ner till stötfångaren. Och som extra plus för lastutrymmet så är det bakre ryggstödet som kan fällas ned i kombiläge delbart så tre kan åka samtidigt som man lastar långt bagage. Motorn då? Ja, den är i grunden samma som i hundkojan. Den enklare versionen har en 1000 kubikare på 46 hästar. Den vassaste, MG-versionen av Metro, har 1300 motor med avgasturbo som ger 93 hästar. Och det räcker för en toppfart på 175 km i timmen, en acceleration 0-100 på 10 sekunder. Det är sannligen inte dåligt. Ja, det var den vanliga hundkojan och den moderna det. Men låt oss nu ta ett steg uppåt bland småbilarna till ungefär samma storleksklass som Volkswagen Golf. Då erbjuder engelsmännen det här, Austin Maestro. Det här är också en halvkombi med lastlucka bak till. Den har fyra dörrar, tvärställd motor och framhjulsdrift. Även den finns i en rad varianter, allt från enklaste Maestro City med 1300 motor till exklusiva MG EFI med 2 liters bränsleinsprutad motor på 115 hästar. Den här bilen har ganska rundade former, den ser lite originell ut men den har förvånansvärt goda utrymmen både för passagerare och bagage. Det är avgjort en bil som skulle kunna konkurrera med andra Europa- och Japanbilar. Nästa steg uppåt, ja då hamnar vi i samma storlek som bilar som ungefär Ford Sierra, Opel Ascona och Volkswagen Passat. Då erbjuder engelsmännen den här bilen, den kallas för Montego. I den enklare versionen så heter Montego alltid Austin som basnamn så att säga. Men för de dyrare så hängs ett MG-märke på. Och det sitter givetvis på den här bilen som heter MG Montego Turbo. Just den här versionen, Montego Turbo, är mycket påkostad. Gemensamt för alla Montego-bilar är att de har framhjulsdrift, tvärställd fyrcylindrig motor och fyra dörrar. En riktig kombimodell finns också. Bagageutrymmet är inte så tokigt. Luckan går ända ner till stötfångaren. Även om bakljusen inkräktar en del på bredden. Bakre ryggstödet är delat för man ska kunna lasta långa prylar. Inredningen är helt up to date skulle man kunna säga med stora stötupptagande paneler. Instrumentering och reglage sitter så föraren ser och kommer åt lätt. Även om kanske instrumenten är lite väl mycket försänkta. Givetvis är läderat standard på den här MG-modellen. Motorn då? Ja, den är som vi sa tvärställd. Den har fyra cylindrar och en enkel överliggande kamaxel. Just den här MG-versionen har avgasturbo och det ger motorn en effekt av hela 150 hästar. Men den har bara en enda förgasare. Något sånt modernt som bränsleinsprutning, det hittar vi inte under huven på den här inte. Så ska vi gå över till ett annat klassiskt engelskt bilmärke, nämligen Rover.
Rover var ju förr i tiden liktydigt med lyxiga, stora, påkostade bilar. Men den här mellanklassvagnen är faktiskt också en riktig Rover. Ja, det står Rover på huven till den här bilen. Och den är också tillverkad av Rover i England, så det är helt riktigt så långt. Men faktum är att det här är i grunden japansk Honda Civic. Det var nämligen så att för några år sedan så ville Rover ha tag i en ny liten lätt bil, och att utveckla en sån själva är inte alltid det lättaste och framförallt väldigt dyrbart. Så då sökte man en samarbetspartner och det fick man i japanska Honda. Den här Rovern kallas serie 200 i England, och i Europa så känner vi den som Civic. Men engelsmännen har satt i en egen motor och har lite andra små detaljer för att göra den så att säga mera brittisk. Men i grund är det alltså en Honda Civic, och det är sannligen ingenting som Rover har förlorat på. Men Rover är inte bara lilla 200-serien här till vänster i bild, utan också stora Rover som från början hette 3500 och hade V8-motor. Numera finns den både med fyrcylindriga och sexcylindriga motorer. Den stora Rovern är på utgående, men än hänger den väl med ett par år till. Och öppnar man huven så låter det så här. Än så länge så mullrar alltså den stora V8-motorn, som förresten från början kommer från Amerika, behagligt under huven. I den starkaste versionen ger V8 190 hästar, och med den effekten klarar man en toppfart på cirka 220 km i timmen. Inredningen är som sig bör i en engelsk lyxbil, mycket påkostad. Klädseln kan väljas mellan plysch eller skinn. Och som i riktigt äkta engelska lyxbilar så finns givetvis också valnöt på instrumentbrädan. Men numera är den förstås plastinbakad. Ja, kanske är den här bilen den sista Rovern som är riktigt engelsk, bortsett från den amerikanska motorn förstås. Så mycket vet vi att nästa stora Rover som kommer om något år, också den är ett samarbete mellan japanska Honda. Så på bilsidan är det sig inte riktigt likt, även om mycket annat i öriket är det. Exempelvis pompa, ståt och inte minst gamla präktiga byggnader. Hallå där, gillar du det här klippet, och ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan, och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag.